6266 lös med hjälp av figuren. Och det är A. Ska vi titta på A. 2x minus 4 är lika med minus 2, inte 4. Är lika med 4. Det betyder y är lika med 4. Så vi ska leta efter x betyder den. Så här är 4. Så. Y är lika med 4. Då har vi 1, 2, 3. Då har vi x är lika med 3. Ni kan lösa den här också som ekvation då. För att bevisa att x är lika med 3. Ska vi titta på b. Vi har 2x minus 2 är större än 4. Alltså y är större än 4. Då pratar vi om den här. Hela den här. Punkterna här. Då har vi, pratar vi om x är större än 3. C. 2x minus 2 är lika med 0. Det vill säga y är lika med 0. Varför? Därför att det här är lika med y. Står där. Så där y är lika med 0. Så när y är lika med 0, då pratar vi om den här punkten. Alltså den punkten har 1 och 0. Alltså y är 0. Då har vi x är lika med 1. Och sen har vi d också. 2x minus 2 är mindre än 0. Så mindre än 0. Y är mindre än 0 betyder det. Då pratar vi alla dessa, den här. Som går så. Då har vi x är mindre än 1.